Ska vi titta på den här uppgiften då. Utgå från följande linjer som ni ser. Du har 1, 2, 3, 4, 5, 6 linjer och sen svarar vi på 4 frågor. Men innan det så skriver jag igen. Y är lika med kx, addera med m. Den som är viktigt är vårt k här. K är lika med 0. Då har du varken stigande. Eller veteranen då. Fallande säger de. Okej. Så om k är större än 0. Då har vi stigande där. Om k är mindre än 0. Då har vi fallande. Så det har ingenting att göra med m. Det har någonting att göra med k hela tiden. När vi pratar om den här. Okej. Och sen när det är någonting med att göra med m. Så m är lika med 0. Det betyder vi har proportionellt. Och det går igenom origo hela tiden. Okej, nu kanske vi är redo. Ah, det finns också. När 2k, k1 och k2 är lika, då är de parallella. Och jag tror vi är redo att svara på frågorna. Okej, tittar på fråga A. Är stigande? Så vi ska titta på den här. Det betyder att k är positiv, så vi har 1 där. Okej, vi har 3. Vi har 4. Ja, det var de. Okej. Så vi har 1, 3, 4. 1, 3, 4. Okej. B. Fråga. Fallande. Det betyder att vi har negativ. Så vi har 2. Och vi har 5. Så. Och C. Är parallella med x-axeln. Det betyder att den lutar inte sig. Alltså k är lika med 0. K är lika med 0. Då har vi bara 6 där. I är lika med 12. 6. Och sen d. Går igenom origo. Det betyder det är proportionellt m är lika med 0. Så vilken av dem som har m är lika med 0? Det är bara 4.